Jag chattar inte så gurra och bara slänga gurra gurra. Gurra bussan fäll för mig, för gurra bussan fäll. Alltså, det... Nu skulle jag faktiskt testa att styra med en hand eller så här fel. Jag tänkte såhär sköta fel hand. Nej. Jag fick upp det att det var folk som var vänsterhänt och körde så, men jag kunde... Ja, men testa att byta åt en på ord om utsidan.